Hur det Frankie köpte det, han läste inte vad han bara köpte, så han fan upp. Ja, han betalar det. Han köpte ju de väskor som står han måste är, ha köpt. Han är som han är den gubben. Men gjorde en annan igår också, han köpte också, han var kvar på semester nu. Köpte han också den, åh när han hittade, köpte. Bara gått öppna, nu måste han måste betala. Men gjorde en annan igår också, han köpte men folk läser inte vad han läser, bara han är 19. Oj, nu är det dubbeljud här. Vi sätter igång chatten, nu måste han betala. Oj, ska du in på chatten så alltså blir det dubbeljud. Så kan det gå. Ladda. Yes. Det är bra grejer. Det är var ska vi hoppa då, Måge? Ja, vi vet att det. Ska vi hoppa här? Ingen. Gud. Den lilla militär. Ska jag hoppa där? Hoppar du ut den? Det är ju livsfarligt det. Har man gjort någon uppgradering på spelet idag i alla fall, så det ska vara bättre stöd för om man har ju mer än 6 kärnor. Ja, jag har ju bara 4. Vad har I7 då? Är den 8 eller? I7 den är jag ju 4 också, och sen kommer jag göra det extra, sen är jag 4 bara. Mycket folk här, Mogge. Ska vi ta polishuset eller ska vi ta huset längst upp? Skjuta oss ner. Mitt hus är borta ju, eller vad ska vi? Vi drar väl vidare. Vidare? Jag landar där nu. Ja, så högst upp tar vi då. Ja, för kan vi skjuta oss ner? Ja, det är mer folk där. Kan vi boxa jävlar? 3, 4 gubbar! Fan, är det många? På taket alltid, jag har tagit vapen alltid. Men den är klara. Klarade du, eller han tog. Boxade jag honom. Så då steg han när han hade. Nej, han hackade. Han hade hackade, livsfarligt. Vi drar, kan vi dra ner? Ja, vi drar och springer ner. Jag springer ner. Det kommer upp, det kommer en till upp. Skjut. Ska vi ta rosa huset eller vad fan är det för färg på den? Vi tar huset här igen. Ja, ditt är det brukar du ju som Dex säger. Ja, fan då. Det var ju inte riktigt så bra. Kommer det folk efter oss eller? Igen. Med 4 stycken någonting. Mycket ryssar det. Det smäller här, jag går på annan våning. Hade du mycket ryss? Nej. Nej, det låg. Åh, oh, vad är det för något roligt? M416. Ja, det. Har du pistol? Jag har mycket ryss i. Ja, bra. Ska vi dra vidare eller? Han är rejält skadad, en gubbe sprang med hackare. Inne i stora hus sprang han. Ska vi följa efter? Går ut här nu. Ja, han är död. Kommer du? Ja, jag kommer. Skjut som fan här ute. Oh! Ja, jag är bakom dig. Jag har bytt magasin. Ja, problemet är inte magasin. Problemet är att ha 13 kulor bara. Jag hittar en shotgun här. Ska du ta den här? Ska vi täcka upp här? Ja, det är en extend mag. Här igen. Tack. Går vi runt här? Ja, 13 skott till en M6. Där kommer han! In i jakten, bakom den, var inne där i öppningen. Där jag skjuter, siktar mot nu. Han är inne där. Han nu fick han. Nej, han fick mig också, vet du. Överallt. Överallt har han. Vi rapporterar han från oss. Vi får ju landa på något lugnare ställe kanske. Man säger gula jackor och byxor, han står inte på det som fan. Ja, men ändå dödar vi inte. Ska vi ta och köpa någonting ändå? Unique key, random weekly.
Jag har ju mycket poäng som helst. Jag vet inte vad man får för om man... Så! Tror du att man kan byta kläder nu då? Ja, man kan öppna ett klicktop. Åh, herregud vad grejer! Open. Ja, oh, jag fick en mini. Det var ju jätteroligt. Det är bara en nöjbarlig skit. En grå tröja. Det är bara skräp, ja. Det är bara skräp. Work boots fick man. Fan vad mycket crates av. Tanktop. Nu är inte jätten. Och combat pants vita. Åh, oh, vad bra. Det är man ju. Fan som man lyser i mörkret. Och röd t-shirt. Fy fan, det var så jävligt. Ja, röd är jättebra t-shirt. Fy fan, det var dåligt alltså. Nej, det var jävligt. Ja, det kan Bloody Mary och invänta det travet i alla fall. Så att det är dagens projekt. Drick, bimmar. Ta någon på stan i Belgien. Finns det en bra ställe? Vad sa du, bra ställe? Ja, i Belgien. Som du vill göra vad? Det är bara att ta en drink. Det finns så mycket ställen som helst som är bra där. Ja. Sen är min mamma bra så att jag tycker att det är halva pris. Som har ju drinkar överallt där. Oj. Ibland spelar jag det här spelet på batteriet. Det funkar sista där. Men laptop. Fan, det är som depp. Kanske blir 12 känni. Depp blir 12. Ja. Fixen är bara bästa jag köpt. Ska vi landa på lugnare ställe nu eller? Ja, det kan vara lugnt. Där. Ja, men det är nästan... Ja, vi landar blå då. Jag landar det är gul. Nej, men gul och blå. Du tror att flera landar där. Det ser vi om det är flera. Det är ingen annan som varsin. Skolan blir kvar för den stoppar. Åh oh, ja, det är den här han har på. En annan dödade jag 7 pers. Ja, det var jävla bra faktiskt. Eller vet du vad nöjd jag var? Det ser tomt ut än. Men ingen som landar skolan här då, eller? Det var någon som hoppade, jag vet inte. Ser vi kan styra dit. Ska vi styra skolan? Vi styr dit, styr vi bort den här. Ska vi till skolan? Ja. Mm. Ser tomt ut. Ja. En. Oj, oj, nu åker vi bort. Vi åker bort. Jag ser det upp till 6-7 stycken pers. Det är ju lite olika den här grafiken. Ja, ah, ibland landar man ensam, springer in sig till den gubben med shotgun och bara, hallå, vad vet jag då? Hände liksom. Nej, jag var ju verkligen tom. Nej, det är ingen annan. Alla ville hamna på skolan. Hur brukar vi ta här? Någon är väl de andra husen borta. Det smäller redan, vet du vad smattrar folk där? Så ser man bara 5-6-7 stycken döda liksom på en gång. Det är de husen folk. Ja, bra, magasin och ammunition, men inget skjuta med. Kunde vara bra. Inte Vector, varför fick jag den? Vector, den är ju helt kass. En backpack level 3, det var, oj, det var ju mer, just, lite flashhider, oj, till Vector, ska vi köra med Vector nu en gång och se vad som händer? Fyra scope till Vector kanske som kan? Ja, jag har tre på mig så att jag... Och AKM. Det är bra.
har stängt på framsidan så det ser ut som att det inte varit någon här när han kommer sen. Skar till mig, tack. Nu ska vi givetvis flytta skaren och ska vi flytta den dit. Och lägga på den också, det var perfekt. En ny plan. Fan vad grejer. En AKMT, jag vill ha inte AKM. Sista döda i sig, sista gången döda någon, men det är ju jävligt svårt. Det är långsiktigt att de ska dö. I verkligheten så dör de ju, men inte i spelet. Kom en bil. Vi skjuter på honom. Höj in. Ja, kom. Från ditt håll, från ditt håll. Man ska inte ha de här lurarna, du har ju samma lurar, man hör massa grejer från ingenstans. Man bara, jag hör ingen bil, sen kommer den. Power med the bil. Shot kanske, vad gjorde vi, vad tog jag den för? Med sånt jävla skräp. Har du hittat någon väst eller? Det kommer en bil. Jag har bilar överallt. Kan du sluta dricka bladdor nu kanske. Level 2, det är bäst ligger extra här inne. Om du inte ser det. Om du tittar någon sen. Vi har en bil här då. Ja. Bara tyvärr bara cykelhjälm har jag hittat, det är lite för dåligt. Springer du hos mig? Ja. Ja, fan, jag har hela steget. Har du tagit alla huset på andra sidan alltså? Ja, det var bara två. Ja, två, jo, men då har du hela... Du har sprungit genom garaget också. Eller? Vi lämnar en power. Det gjorde jag kanske. Har du tagit garaget på andra sidan byggnaden då? Ja, det är ett område. Tog du den level 2-västen eller? Vad fanns den? Den är detta huset på andra våning tror jag. Ja, det måste vara första våningen i garage. Vi hittar det. Det är inte så många av dem. Där var det. Mm. Under trappan. Ja, men, ja, det var ju... Det jag glömde, kommer jag inte ihåg. Det är som att se dem inte. Nu sitter jag vid bilen här. Vi tar den, eller? Ska vi dra upp till hospital eller något sånt där galet? Kommer vi gå längre? Vill du köra? Vill du köra? Jag kan, du kan köra när du sa. Jag vill köra. Nej, men jag ska på en fel sida. Ja, så. Du hoppar ju in fel sida. Ska vi köra mot blå har du satt ut eller? Gul har du satt ut först. Gul och sen blå då. Vi tar de här husen här framför då. Ja, här ser det bra ut. Det är ingen vart. Gud tror jag, alltså markerat att jag var fin, det är markerat. Jag hoppar på. Markerat. Och kan stänga dörrarna. Här ligger en mick med UC-ammunition. Nej. P5. 556 är bra, ja. Åh, en suppressor till min AK. Det var bra. Varför springer jag hukat? Det är så jävla jobbigt. Jag har fått för mig att jag springer hukat hela tiden när jag går ut. Det är jättebra när man blir påskjuten, men vi tror inte att det är någon här. Jag måste ha en bättre hjälp. Se till om vi hittar en level 2.
Jag hör kommer han. Kommer han? Jag går upp på någon. Han stannar sig, han går ut här, koppar ur Botsi. Var någonstans är du det? Det är rakt emot. Nu hoppar han in igen. Kommer han. Ja. Nu stannar vi husen här. Fan vad han sköt på mig alltså. Ändå har jag träffat han. Han är mäkta skadad alltså. Det är jag som kastar granat. Han är där. Trycker du han från sidan eller? Han är skadad. Ser du han? Oh, där. Han är utträdd. Dödar han? Nej. Fan, nu fick han mig. Fan är han då? Uppe i... Ja, ser jag. Fan fick mig också. Vad fan alla? Fan, han var helt jävla skadad. Ja, orkar inte. Fan fick han. Trycker på cheating bara så. Exit, jag rapporterar alla för cheating när de träffar genom väggar och i runt hörn. Ja, det var en bra omgång tills vi dog. Fan kan han döda oss två. Jag satte ett par skott igen direkt innan han stannade. Det är så bara. Det ska vara jävligt. Jag hade ljuden. Bra. Är de aldrig med dem? Flytta med data sen, jag sitter i köket nu. Bra. Nej, vi spelade, skulle spela Battlegrounds då. Men hon fastnade för Tomb Raider istället. Ska vi vänta och hoppa av när de blir utkastade på away from keyboarden? Har du provat den här? Vadå? Away from keyboard? Mm. Att vi hoppar, vi sitter kvar tills vi blir utkastade och så slår man igen några stycken. Och sen fortsätter man. Därför gör jag det. Det är bra, eller ibland är det ju mycket svårt. Ja, det var 6-7 stycken sist jag bokade hela folket. Ser vi hur kommer in? Kommer in där. Ska vi prova en away from keyboarden? Vad är klockan? Klockan är... Nu hamnar vi mitt på. Ja, men det sist blev jättebra. Så jag satt själv där i... Bara vänta in folk. Cirkeln hamnar. Risken är att de hamnar i vattnet här. Nej då, nu hamnar jag hemma. Mitt ingenstans. Nej men då ska vi inte hoppa ner där och boxa lite. Se vad som händer, jag hade gjort det på duo. Alla kommer hoppa nu så är det några kvar sen. Men då gäller det att bara hoppa av utkastan nu. Håller in allt och tittar runt så tror de att du är död. Håller in allt nu så kan vi se. Jävla av folk ser du. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det är hur många som är till jämt av, ser du det eller? Mm, vad ska vi då? Nej, vi åker bara ner så dödar vi dem. Jag ser inte var du är men du är där du då. Men du ser det jämt av så är det hur många som är. Så nu är det någon som dyker där, han tror han ska hitta vapen snabbt. Döda folk. Så vi tar... Det är ju tre stycken jämte, det är fyra. Ja, men de är ju döda. De som är jämte mig. De är away från keyboarden så börjar röra sig snart, de fejkar eller gör något. Någon kommer springa ut med vapen från något hus snart och börjar leva jävligt. Var är du jämte med eller? Där landade du. Det är väl dem nu. Har knockat en. Knockat två. Döda två. Döda tre. Nu har någon kommit hit av vapen.
Är det någon? Ska vi dra mot gulan? Jag tror den intas. Är det en bil också? Oh, en bil. Ta den och dra då. Fort som fan innan han hittar oss. Dödade någon? En. Ja, jag dödade tre tror jag. Fyra dödade jag. Ska vi dra då? Bara här dra. Ja, vi drar i nattesirken någonstans här. Drar vi in upp till. Var ska vi dra då? Hit har jag aldrig varit. Kan ju låta på vägen om vi vill ha något hus. Hur är den laggen? Ja, den, men det där kan ingen ha nytt standard, tror du? Bra. Kan. Du tror det? Får inte de vara toppade? Kör rakt i. Det ligger kvar grejer ute, så här har de inte varit. De är riktiga tomtar. De matar en grej. Och så fick han den där jävla sketpistolen. Okej, här ligger det hur mycket som helst. Det ligger en ump. Hittar du någonting att skjuta med? Pistol. Bra. Här brukar det vara bra loot här. Foregrip. Två gånger upp och fyra. Två och fyra. Här ligger en väst, men har du väst eller? Där jag står. Några riktiga vapen. Ja, ah, nu bara. Vad är det? Har du inget vapen? Då måste du ligga mer, tycker man är dina vapen. Vi ligger här uppe, men jag kommer upp. Okay. Var någonstans ligger det? Ja, ligger det här uppe. Ja, man ligger man kommer upp dit då. Jag finns också i. Skräp, vi drar vidare Magge så du får ett vapen. Allting typ här ut. Baseball caps. Fan. Åh, oh, där har han en riktig pistol. Kan vi dra vidare eller? Hittar du något? Hittar två energidrycker, en pink. Ja, det är ju fantastiskt. Jag hittar inget sånt. Hittar bara en väst. Och två gånger två. Två gillar inte jag. Tycker att det är en effekt. Alla saker. Det är bättre än rätt. Ja, det vet inte fan. På vilket det är man. Oj! För fan! Jag kollade på minimappen, står det ett hus där. Helvete. Ja, det var inte bra. Det var fruktansvärt dåligt. Så jag vill inte hålla på med tjockan längre, det är helt värdelöst. Så laggar jag till lite så att man skottar 3 meter jämt i kuppen. Åh, level 3 riktigt, och så finns det en level 2 riktigt. Ja, level 2 har jag velat ha. Ump, jag har velat ha en red dot också kanske. Eller någonting till umpen, hur fan kan man skjuta någon annars? 4 gånger skott till!
Har du det? Jag vill gärna fylla till min ump. Där ska jag laborera lite. Away from keyboard, det var inte så dumt. Vi har 5 kills redan och lagom kittar det så. Tog jag hela det jävla, det var ingenting i dig. Level 2-rygga låg där kvar här inne, sa du. Andra våning eller? Nervåning. Jaha. Smoker ner. Då är det bomb. Ingen jävla var. Nej, dåligt. Kollat alla hus. Ja. Vad ska jag på allting? Gillar du att smaka den eller? Du åker eller? Hade du inte en mikrohus i? Fick ju sådana jävla stödet. Åkare kan vi göra. Det är de börjar bomba. Och då kommer de ju bomba igen. För att vi ska ju ha en bomb som kan hoppa in naturligtvis där bort. Nu börjar bomba bara för oss. Säkert träffar det bara. Vi glas in här uppe. Det har varit folk här. Eller fall i den byggnaden jag har. Här också. Eller har de missat ett hus? Nej, det var lite öppet här. Men ibland ligger det grejer som man vill ha där en lås. Fast att det har varit lotat. I det jättehuset har de lotat sönder det. Är du uppe i det eller? Ja, du vill lilla det. Just. Vidare, Peter. Sitter det någon tant här och väntar? Har man tagit halva husen eller? Har man stängt alla dörrarna sen? Men som är det så stänger allting. Men så är det en av mig gömmet igen. Kanske de är. De öppnar inte vissa dörrar för de vet att det ligger ingen loot där de har något jävla fusk. Helt jävla sönderlotat. Ja, ja. Ska vi dra vidare eller? Här är det nog lite hus kvar. Hade du 4 gånger köver eller sa du? Nej, det är 2 stycken. Jag har ingenting att ha det på än. Nej, men jag tänkte till min unka i alla fall ha en. Oj. Lägger på den så. Yes, ska vi ta bilen och dra? Så har vi sett det vi tänkt. Nej, där kan de inte komma över. Oj, red zone, vi går in här. Vi går in här. Det är lugnt och fint så vi behöver inte dö. Jo, nej. Var ska vi dra sen då? Hit kanske. Eller drar ni ner till bilen? Vad vill du någonstans? Jag behöver vakna. Det är jävla konstigt att det är bara en enda rum. Har vi hittat det? Men jag har mick. Är det slut? Tankar lite också för de andra slut. Så det. Ska vi låta här? De har varit här va? Nej.
ser stängt ut här, ska vi prova? Vi är på linjen. Jag tar höger. Massa jävla level 1-västar hela tiden, men inga vapen. Det brukar vara jävla massa vapen att välja på. Nej, de har varit och lotat lite snabbt. Inte öppnat alla dörrar igen. Så de har stängt efter sig. Öppna. Jag har bara en enda ump. Annars brukar man ha obegränsad skit. Mikro. Mikrohus också har jag fått tag i här. Kan väl ligga här. Vill du ha mikrohus eller? Är det mikrohus har jag. Ja, du hade den, men du hade inget av det, sa du. Tyckte jag. Nej, det är mikrohus. Du menar att det är en fråga? Jag har en tjocka. Ja. Hål går inte springa en hål längre. Level 3-väska. Shotgun. Du vill inte ha husen då? Tar jag bort den och så tar jag... Oj, där mitt. Ja, jag förstår det. Jag tror du inte rör någonting här. Då tar jag och lägger en shotgun istället. För att ha en husi som jag inte kommer kunna använda någonting. Hittar du någonting i huset? Nej. Katastrof. Vi tar en shot. Oh ja. Det är en massa hus också, men de är väl lotade om dem. Ja, senlotat. Vi vill ju påskjutna här så dör vi utan mina försvarare. Här ser det lite lugnare ut, va? Det är inte öppet eller vad, men det har ju inte gällt senare tiden. Det var lite väst igen. Ser ju lotat ut här, jag vet inte. Ja, vi ligger ju bra i cirkeln. Det var den, noga. Fan. Fan är han då? Ja, han tänkte och väntade på övervåningen. Han på övervåningen? Ja, på balkongen. Därför de har stängt dörren och sånt, så väntar de på balkongen. Så det är så. Nej, han dödade mig direkt med en M16A4. Fan, det är möjligt. Cheating. Report. Det är omöjligt att han sätter... Jag har level 2 igen, ett skott i huvudet så jag är död. Ja. Det du fick i alla fall kills. Fyra kills fick jag. Och du fick igen. Ja. Men det är rätt så roligt att landa så, för det blir samma som... Men ibland får man ju springa lite, men det är ändå någorlunda kul tycker jag. Vi får några kills. 11 minuter kvar, jag måste gå in på travet. Jag har satt 2000 idag på Sveriges bästa travgubbar. Men jag kommer att lade senare, men du... Ja, idag, det är imorgon jag åker. Va? Det är imorgon jag åker. Imorgon, ja. Yes, jag kommer tillbaka senare och flytta datan också, så kollar jag. Kanske trav samtidigt som jag spelar. Vi får se. Unknown och error for the login. Okej. Okay. Hela datan fuckat uppe. Hallå Måge. Hallå. Gick du nu?
På med den. På med TV. The box is on. Mogge. Mogge.
Mage. Aha. Discord. Disco. Mage. Va? Så det är idag, varför är du i datan? Vad är det som händer? Har inte på headsetet. Hallå? Ja. Men varför är du i datan? Fattar du, varför är du där? Jag vill att du ska prata i mina hörlurar givetvis. Jag kan starta om datan, spela ingen roll. Så kommer det lösa. Nej, nu är det ju lurarna. Fan, fantastiskt. De uppdaterar ju lurarna sen. Jag vet inte, det funkar väl.